Tack så mycket, fru talman. Ordet spårbyte är en ganska typisk svensk byråkratisk eufemism som egentligen syftar till att dölja själva syftet med den här regeln, vilket är att steg för steg avveckla den reglerade invandringen. I praktiken så innebär regeln om spårbyte att personer som söker asyl men som fått avslag kan byta spår och istället ansöka om ett arbetstillstånd inifrån landet. Och det här sker då så att säga i strid med grundsatsen för svensk arbetskraftsinvandring, vilket är att man söker och får tillstånd innan man reser in i landet. De här reglerna infördes 2008 och de gjordes sedan ännu mer generösa 2014. Så inget parti förutom mitt är oskyldiga till det här haveriet. Regeln är också tämligen unik internationellt. Som Riksrevisionen påpekar så finns det inget annat land som har en riktigt motsvarande regel. Och det här är av goda skäl naturligtvis. Sverige har ju länge varit ett totalt basket case vad det gäller migrationspolitisk lagstiftning. När reglerna infördes så kunde vilken handläggare som helst på Migrationsverket förutse exakt vad som skulle hända. Nämligen att människor skulle komma till Sverige och söka asyl trots att de absolut inte har några som helst asylskäl. Men syftet är då att kringgå reglerna om arbetskraftsinvandring. Och vem kan egentligen klandra en person som missbrukar ett regelverk som från första början har byggts upp av det enda skälet att det ska missbrukas? Siffrorna talar också sitt tydliga språk här. Riksrevisionen kom ju fram till att 25% av spårbytarna kommer ifrån 5 länder som tillsammans står för 6% av alla asylsökande. Samtidigt är det väldigt få från de här länderna som bedöms ha några faktiska asylskäl. En stor grupp spårbytare är till exempel från Mongoliet. Pågår det ett krig eller en humanitär katastrof i Mongoliet? Nej, det gör det naturligtvis inte. Runt 95% av alla sökande därifrån får avslag direkt. Men det är inte det som är själva syftet, utan syftet med resan från början var ju just att få ett arbetstillstånd. Och vi vet dessutom att resebyråer i ordets lösaste bemärkelse i de här ursprungsländerna säljer biljetter till Sverige som inkluderar en förklaring om hur man ska utnyttja det här systemet. Var sjätte spårbytare kommer dessutom från länder som sedan 2021 finns på Migrationsverkets lista över säkra ursprungsländer. En fjärdedel av spårbytarna har haft löneinkomster före asylansökan, alltså jobbat svart. Och en fjärdedel av spårbytarna har fått lön från fler arbetsgivare än den som arbetstillståndet gäller för, vilket alltså strider mot reglerna. Riksrevisionen konstaterar också att bristerna i kontrollen av spårbyten leder till en stor risk för lönedumpning, skenanställningar, vilket vi vet är extremt vanligt i Sverige. Att utsatta människor utnyttjas på arbetsmarknaden samt att personer som inte ens uppfyller de redan generösa villkoren för att byta spår ändå beviljas uppehållstillstånd just för att ingen riktig granskning sker och att det här i förlängningen leder till en risk att allmänheten tappar förtroendet för hela systemet. Dessutom är det ju så att handläggningstiden för spårbytarärenden vanligtvis uppgår till flera månader eller till och med ett år utöver den tid som själva asylprocessen har tagit. Och det här gör ju att i praktiken så kan den asylsökande jobba i Sverige under båda de här tidsperioderna även om lönen och övriga arbetsvillkor är sämre än vad som egentligen krävs på svensk arbetsmarknad, vilket naturligtvis leder till att människor utnyttjas. Riksrevisionen konstaterar också att även i de fall där Migrationsverket avslår en ansökan om spårbyte för att villkoren inte är uppfyllda så är det ju ändå möjligt att jobba i Sverige utan arbetstillstånd under handläggningstiden och att det därmed finns ytterligare risk då att arbetsgivare utnyttjar situationen genom att erbjuda sämre villkor och lägre löner. Riksrevisionen avslutar sammanfattningsvis med följande, och jag citerar: sammantaget bedömer vi att spårbyten kan utnyttjas som ett sätt att kringgå lagstiftningen som gäller för övrig arbetskraftsinvandring. Den sökande kan få tillträde till den svenska arbetsmarknaden och arbetsgivaren kan undgå regelmässiga kontroller som gäller för arbetstillstånd vid övrig arbetskraftsinvandring. Det är ett diplomatiskt sätt att uttrycka det fullständigt uppenbara. Regelverket är som upplagt för fusk.
Det är naturligtvis inte bara Riksrevisionen som har noterat detta. Delmi, alltså Delegationen för migrationsstudier, tar upp den här frågan i rapport nummer 1 från 2020. Den rapporten citerades också i Migrationskommitténs betänkande, så alla i det här utskottet bör vara bekanta med detta. Och det ska också sägas att Delmi inte är någon konservativ institution, utan de är extremt liberala i migrationsfrågan. Så att när det kommer kritik till och med därifrån så bör man kanske lyssna. Och jag läser innantill, fru talman. Spårbytesmöjligheten framstår i ljuset av forskning på området som en extra chans att få stanna i Sverige för den som har fått avslag på sin asylansökan och haft ett arbete. Frödin och Kjellberg visade även att de som inte uppfyllde villkoren för ett formellt spårbyte till arbetskraftsinvandrare ändå kan få arbetstillstånd, informellt spårbyte. Ofta rör det sig om personer som vistas i landet under en utdragen process med asylansökan, överklaganden, avslagsbeslut och besked om av- eller utvisning och sen ansöker om arbetstillstånd från utlandet. En konsekvens av de numera stora möjligheterna till spårbyte är, enligt flera informanter, att det sätts i system. Kristina Rennar på Migrationsverket pekar också på att det riskerar att stöka till verksamheten genom att göra gränsen mellan asyl och arbetssökande mer diffus. Genom att söka asyl får man möjlighet att jobba och därmed en chans att stanna i landet trots att man saknat asylskäl redan från början. De vidgade möjligheterna till spårbyte får till följd att ett nej i asylprocessen inte behöver vara ett nej till att få stanna i landet, vilket i sin tur gör att den som har fått ett nej har incitament, eller inte har incitament, att förbereda sig på återvändande. Ett liknande resonemang förs av Mikaela Eriksson, Justitiedepartementet. Att komma hit och söka asyl kan ju vara bara ett sätt för att legalisera vistelsen och vara här under ett kort tag och syssla med någonting annat. Det kan vara att jobba, eller vår oförmåga att kunna hantera de här asylansökningarna väldigt snabbt gör att det blir lockande att komma till Sverige, för man kan ju få leva här länge. Mot bakgrund av allt detta så är det väldigt, väldigt svårt att begripa hur det överhuvudtaget kan finnas en reservation i det här betänkandet. Alltså, hur är det möjligt att det finns politiska partier som är emot förslaget att spårbytet tas bort? Reservationen kommer ju från de vanliga misstänkta, de partier som ser kaos, utnyttjande av rättslösa och fattiga människor, lönedumpning och korruption som helt okej eller till och med någonting positivt, så länge som det övergripande syftet är att så många som möjligt som saknar asylskäl ändå ska få stanna i Sverige. Men jag tror dock att Centerpartiet å ena sidan och Vänstern och Miljöpartiet å den andra har lite olika ingångar, även om de har samsas kring en gemensam text. För Centerpartiet så handlar det ju om en viktig möjlighet för oseriösa företagare att utnyttja fattiga människor för lågavlönat arbete eller för att kunna sälja uppehållstillstånd för pengar och för att pressa löner och arbetsvillkor, vilket är bra för lönsamheten naturligtvis. Medan för vänstern så handlar det snarast om någon slags mental låsning som gör att de inte klarar av att förstå att asylansökningar faktiskt kan vara helt ogrundade. Det spelar ingen roll att 80% av så kallade flyktingar semestrar i hemlandet som de flytt för sina liv ifrån. Eller att personer kommer ifrån Mongoliet som uppenbarligen inte befinner sig i något krig eller någon humanitär katastrof och att nästan alla får avslag direkt. Men att det ändå finns ett asylskäl där i bakgrunden som ingen förutom Vänsterpartiet känner till. I reservationen så står det så här, citat, systemet med spårbyte gynnar såväl samhället som individen, slutcitat. Efter flera rapporter som radar upp exempel på hur extremt illa det här systemet fungerar, både för samhället och för individen, så är det svårt att inte misstänka att det egna intresset är det som styr. Reglerna gynnar inte samhället eller individen, utan de gynnar de här politikernas egen intresse, helt enkelt. För min del så är jag glad att det här vansinnet kommer att få ett slut. Tack, fru talman. Ja, tack, fru talman. Vi kan ju börja med att konstatera att Jonny Cato i vanlig ordning inte har en aning om vad han pratar om. Han säger i sitt anförande att vi behöver inte bara kvalificerad arbetskraft, vi behöver all arbetskraft, till exempel barnskötare och undersköterskor. Så jag tänkte passa på bara att informera om att barnskötare ska genomgå en utbildning på åtminstone 1,5 års heltidsstudier. Plus att man ska lära sig svenska väldigt, väldigt bra, tycker jag, för att kunna jobba som barnskötare.
Undersköterskor är ungefär samma sak. Det är i alla fall 1,5 års heltidsstudier. Plus att man ska lära sig svenska rätt bra för att kunna jobba som det. Jag tycker att det här är kvalificerade jobb. Och det kan ju också bero på att jag har jobbat på både dagis och jag har jobbat som undersköterska. Så jag vet vad det här handlar om. Och jag vet att det inte är så lätt som Jonny Cato tror. Man kan inte kliva in som asylsökande från Mongoliet utan utbildning, vilket de här personerna oftast har, och ta ett sånt här jobb rakt av. Det här är Jonny Catos fantasier. När han säger att vi behöver all arbetskraftsinvandring, all, så säger han inte varför. För i Jonny Catos värld så handlar det här om att pressa villkor och pressa löner för vanliga arbetande svenskar. Det är rövarkapitalism. Det är det handlar om. Sen skriver Jonny Cato i sin reservation så här... Samtidigt kan det konstateras att systemet med spårbyte är förknippat med ett antal brister. Bland annat i form av fusk kopplat till systemet, vilket framgår av Riksrevisionens rapport. Riksrevisionen riktar en rad rekommendationer till regeringen. Ja, det här är ju ganska väl känt. Det här kan ju inte ha kommit som en nyhet, vare sig för Jonny Cato eller från någon annan av reservanterna här. Det här har ju varit välkänt länge att det finns väldigt mycket brister. Så jag skulle vilja rikta en väldigt enkel fråga här. En seriös riksdagspolitiker skulle ju skriva en motion då om att åtgärda de här bristerna. Finns det en enda motion ifrån Centerpartiet om att åtgärda de här bristerna som har lämnats in innan den här skrivelsen kom till riksdagen? Tack. Tack, Jonny Cato, Centerpartiet. Varsågod. Tack, talman. Ja, man får väl passa sina ord, för det är ju alltid så att i de här debatterna så hamnar det ju på YouTube-kanalen Riksen med Ludvig Aspling. Och det här med att pressa löner, och det pratas mycket om de 13 000. Låt oss bara liksom titta då på hur många det var som fick ett arbetstillstånd på mellan 13 och 14 000 2020. Det var 147 personer. Centerpartiet tycker inte heller att det är rimligt, och vi kan också tänka oss att man ska göra någonting för att höja den nivån. 147 personer. Med den här kammaren så låter det som att alla som arbetskraftsinvandrar har 13 000. Och låt oss då prata om definitionen av högkvalificerad arbetskraft. Alltså, i min värld så behöver Sverige, ja, på riktigt all arbetskraft vi kan få. Eller nej, förlåt, det är inte i min värld. Det är företagens värld. Det är den offentliga sektorns värld. Det är Svenskt Näringslivs värld. Det är gröna arbetsgivares värld. Det är industriarbetsgivarnas värld. Vi behöver den. Och definitionen av högkvalificerad arbetskraft, den har ju regeringen tillsammans med Sverigedemokraterna redan sagt. Att högkvalificerad arbetskraft är medianlönen på svensk arbetsmarknad. 33 500. Det är det som ni har börjat att definiera som högkvalificerad arbetskraft inom ramen för arbetskraftsinvandring. Inte beroende på vilken utbildning som behövs eller hur mycket kompetens som behövs inom ett visst yrke. Utan det ni har valt att definiera är ju en lön. Över den är det högkvalificerad, under den är det lågkvalificerad. Det är så verkligheten ser ut. Och jag är den första som instämmer i att vi och många andra partier, bland annat ledamotens samarbetspartier, kunde gjort mer för att värna systemet med arbetskraftsinvandring, att värna systemet med spårbyte, så att avarterna hade varit färre. Och det är dags att göra det nu, istället för att slå undan benen helt för svenska företag att hitta den kompetens man behöver, oavsett om det rör spårbyte, arbetskraftsinvandring eller reguljära anställningar. Tack. Tack, slutreplik. Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, tack så mycket. Jag får väl börja med att uttrycka min sympati. Om jag hade varit Jonny Cato så skulle inte jag heller vilja varit på YouTube, för det här är ganska pinsamt. Jonny Cato lyfter att det var få som hade en sån här låg lön på pappret, alltså 13 000 kronor. Hade Jonny Cato läst rapporten så hade han förstått att det inte handlar om vad som står på pappret. Därför att vi har ingen aning om hur mycket av de här personerna tjänar egentligen. Därför att fusket och korruptionen är så utbredd. Väldigt ofta är det ju så att lönen är högre på pappret, men att lönen sen måste betalas tillbaka till arbetsgivaren som en betalning för att han ska få sitt uppehållstillstånd i Sverige. Till exempel, det här hade varit fullständigt uppenbart för Jonny Cato om han hade tagit sig tid att faktiskt sätta sig och läsa den rapporten som han debatterar. Om vi då återgår till frågan om de här spårbytarna behövs för kompetensen. Jonny Cato säger att de här spårbytarna behövs, de behövs. Okej, men om de här spårbytarna behövs, Jonny Cato, varför är då arbetslösheten bland asylsökande som har fått uppehållstillstånd den vägen så otroligt hög? Det är ju samma grupper vi pratar om. Alla de här personerna har ju kommit till Sverige som asylsökande. Hur är det möjligt att argumentera att spårbytarna behövs? Industrin skriker efter spårbytare, medan personer då som får
bifall på asylansökan och kommer in den vägen har jättesvårt att ta sig in på arbetsmarknaden. Det här känner ju Jonny Cato till. De här två sakerna är omöjliga att sammanföra. Och till sist, Jonny Cato, det som jag ställde. Enkel ja eller nej fråga. Jonny Cato påpekar att det finns brister, det finns fusk, det finns problem och att de gärna, till och med Centerpartiet, ser gärna att det här åtgärdas. Jättebra, Jonny Cato. Var är motionen? Har Centerpartiet lagt en enda motion om att åtgärda fusket med spårbytet? En enda motion. Finns detta i riksdagens motionsbank? Jag vet, vi har tittat. Ja eller nej, Jonny Cato? Tack. Tack. Slutreplik, Jonny Cato, Centerpartiet. Varsågod. Talman, det är så roligt med Ludvig Aspling. För att så fort man inte håller med Ludvig Aspling så är man nästan korkad. Det är så han får det att framstå. Så är det givetvis inte. Politik handlar om att man ibland kan tycka olika. Och det är ju verkligen synd att Sverigedemokraterna inte står upp för oliktänkande i någon del av samhället. Inte ens här inne i Sveriges riksdag. Och en sak som däremot på riktigt var pinsamt, det är att ledamoten står och argumenterar för att man sätter en lön på pappret och så får man en annan i verkligheten. Ja, det är ju exakt därför ert lönegolv inte fungerar. Det är ju exakt det som er egen utredare själv har sagt. Att ett högt lönegolv innebär att man sätter bara en annan en på pappret och har en annan i praktiken. Så det ledamoten precis sa, det är att regeringen vet om att ett lönegolv inte fungerar. Ändå inför man det. Äntligen har vi fått det svart på vitt. Att det handlar inte om lönegolvet i sig, utan det handlar om att ledamoten tycker att Sverige är bäst när Sverige utvisar. Inte att Sverige är bäst när Sverige jobbar. Och jag är glad över att man kan stå här i den här kammaren och tycka olika. Jag är stolt över att tillhöra ett parti som tar kompetensbristen på allvar. Som gör allt vi kan för att de svenska företagen ska hitta den kompetens man är i så stort behov av. Jag och ledamöten kan stå och skratta. Men det tror jag inte att svensk basindustri gör just nu. Tack. Tack så mycket, herr talman. Jag kan börja med att notera att Tony Haddou inte har förstått Riksrevisionens mandat. Han återkommer till att Riksrevisionen inte rekommenderar att spårbytet tas bort. Det är alltså inte den granskningen som Riksrevisionen ska göra, utan Riksrevisionen granskar regeringens arbete i förhållande till sina egna uppsatta mål. Och ett uppsatt mål då för lagstiftningen idag är att vi ska ha det här spårbytet, och då granskar man hur det här spårbytet fungerar. Huruvida det ska existera eller inte, det är en politisk fråga, och det är inte så konstigt att Riksrevisionen inte ger sig in i den delen. Huruvida regelverket ska finnas eller inte. Tony Haddou har inte heller förstått vad det här problemet egentligen handlar om. Han återkommer gång på gång till att de här personerna dels är självförsörjande, dels är inne i systemet då, som han säger. För det första kan vi konstatera att de här personerna idag har en lönetröskel, eller under granskningsperioden i alla fall, har haft en lönetröskel på 13 000 kronor per månad brutto. Man är inte självförsörjande när man har en inkomst som uppgår till 13 000 kronor. I alla fall inte om man bor i någon storstad i Sverige. Det är fullständigt uteslutet. Att personerna då skulle vara inne i systemet, det stämmer ju inte riktigt heller, därför att hela rapporten här som vi diskuterar handlar ju om hur systemet missbrukas. Att egentligen vad det handlar om är företagare som säljer uppehållstillstånd och som utnyttjar de här personerna för att kunna anställa dem för villkor och löner som egentligen är mycket, mycket sämre. Det är alltså ett upplägg där en person vill ha ett arbetstillstånd och därför låter sig utnyttjas, så att säga, för att kunna stanna i Sverige. Så de är alltså inte inne i systemet. Men det jag tänkte fråga Tony Haddou, det är hur han ser på länder som till exempel Mongoliet. Väldigt många av de här personerna kommer från Mongoliet. De söker asyl. Väldigt många får avslag, 90% ungefär. Är det på grund av fel hos Migrationsverket? Är det här felbedömningar, så som Tony Haddou påstår? Pågår det egentligen ett krig i Mongoliet som ingen i Sverige känner till? Tack. Tack, Tony Haddou, Vänsterpartiet. Ja, man är inte självförsörjande på 13 000, säger ledamoten. Nej, men höj pensionerna då, exempelvis. Herregud. Eller sjukförsäkringen eller något annat. Ni sitter ju vid makten. Herregud, vilka argument man ska behöva möta i den här kammaren. Men det är verkligen långt mellan slottsmurarna och vanligt folk och arbetsmarknaden och vad människor upplever som ett problem. Och då att människor söker asyl
eller gör ett spårbyte om man är från exempelvis Mongoliet. Ja, men då, man arbetar ju fortfarande i Sverige och man är självförsörjande. Man är ju det. Så jag förstår inte riktigt vad det stora problemet är. Jag vet pensionärer som får mindre än 13 000. Varför höjer ni inte de pensionerna då? Om det inte går, du säger att det inte går att leva på 13 000. Höj sjukförsäkring, höj liksom pensionerna. Höj för de som lever under 13 000 idag då. Ni sitter ju vid makten. Om det är det största problemet i den här debatten. Tack så mycket. Tack. Slutreplik, Ludvig Aspling, Sverige. Ja, det förvånar mig inte det minsta att Tony Haddou absolut inte vill prata om sitt eget anförande och svara på frågor. Utan istället säger, nej men vi pratar om pensioner istället. Det blir mycket bättre. Säg att de inte kan leva. Personer som kommer till Sverige och personer som har bott här ett helt liv och är etablerade hamnar inte i samma situation. Det är två helt olika situationer. Det går inte att jämföra. Sen håller jag absolut med. Pensionerna i Sverige bör höjas. Yeah. Där är vi eniga. Men om vi skulle kunna hålla oss till saken, Tony Haddou. Vi återgår till Mongoliet. Tony Haddou säger i sitt anförande att asylprocessen är rättsosäker och att det här spårbytet behövs som ett slags säkerhetsventil för att det är väldigt, väldigt många människor som egentligen har asylskäl men som får avslag från Migrationsverket på grund av den här rättsosäkerheten. Då skulle jag vilja ta Mongoliet som ett väldigt bra exempel. För väldigt många av de här spårbytarna kommer ju från det landet. Det pågår inget krig i Mongoliet. Det pågår ingen humanitär katastrof i Mongoliet av någon annan art. Ungefär 95% av de som söker asyl därifrån får avslag direkt. Vilket jag tror är fullständigt rimligt. Den egentliga siffran om regelverket skulle tillämpas korrekt borde vara någonstans runt 100%. Påstår Tony Haddou på allvar att skälet till att 95% av de som kommer ifrån Mongoliet får avslag i första instans beror på rättsosäkerhet och att det alltså finns goda skäl för personer ifrån Mongoliet att söka asyl i Sverige. Det är bara det att Migrationsverket antingen känner inte till de här skälen eller tror inte på utsagan ifrån den enskilde. Är det det som Tony Haddou på allvar står i kammaren och påstår? Tack. Tack, slutreplik. Tony Haddou, Vänsterpartiet, varsågod. Nej, alltså säkerhetsventil för det första, det ser vi inte liksom. Vi vill ju ha en säkerhetsventil över hela asylprocessen. Vi tycker att det ska vara säkert att söka asyl i Sverige och arbetstillstånd i Sverige. Och man kan väl säga att det är mer som en laglig väg, absolut, för det finns knappt några lagliga vägar kvar och ni vill ta bort de sista. Nu blir det ju liksom lite samma argumentation som Moderaterna, att Ludvig Aspling skulle låtsas bry sig om människor. Det största problemet, även om man är från Mongoliet eller något annat land, det är att människor kan utnyttjas på arbetsmarknaden. Alltså städare tvingas arbeta arbetspass som är 10 timmar eller jobba 7 dagar i veckan och till svältlöner. Restaurangpersonal tvingas betala tillbaka lönen för att få vara kvar i landet och utnyttja sexuellt och så vidare. Det är otroligt mycket exploatering på arbetsmarknaden. När man och det är också ett kanske utan tvekan det största sveket Sverigedemokraterna gör, att de går ifrån arbetsmarknadsprövningen och lägger sig på lönegolv då för att få hänga med den här regeringen. Hade vi haft en arbetsmarknadsprövning i Sverige där vi låter behoven styra vilken arbetskraft vi har i Sverige, då hade vi löst de här problemen som tas upp här. Mitt problem är inte att människor kommer från Mongoliet och gör ett spårbyte. Mitt problem är att människor utnyttjas på arbetsmarknaden. Och Sverigedemokraterna som styr den här regeringen låter det pågå och har inte en enda lösning på det här problemet. Än ett lönegolv. Det är det enda de har att komma med. Och alla som vet hur arbetsmarknaden ser ut vet att det inte löser problemen vi har på arbetsmarknaden. Och det löser inte arbetskraftsinvandringen. Så det är exploateringen som ni inte vill göra någonting åt. Det kanske är den du ska sätta dig ner och fundera kring. Tack så mycket.